Avståndet mellan solen och jorden är 1,5 multiplicerat till upphöjt till 8 kilometer. Ljusets hastighet i rymden är 3,0 multiplicerat till upphöjt till 8 meter per sekund. Hur lång tid tar det för ljuset att färdas denna sträcka? Svara i minuter. Så, vi ska väl, vi har meter här, så vi måste omvandla den här till meter, så har vi 1,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 3 multiplicerat med 10 upphöjt till 8. Kilo betyder 10 upphöjt till 3. Så får vi 1,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 11 då, meter. Okej, så om ni kommer ihåg kanske hastigheten är lika med sträckan dividerar med tiden. Ni kan se här i den här. Den här är sträckan, meter är sträckan och tiden är s. Så om ni kommer inte ihåg den, det finns också många elever kommer ihåg den, svt, som vi har. Okej, så vi skulle räkna ut t, som vi multiplicerar både led med t och dividerar både led med v. T, V. Så har vi V där som blir 1 i vänster led. Höger led blir det T som blir 1. Så T är lika med sträckan genom hastigheten. Så tiden är lika med sträckan är ju 1,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 11 genom 3. 0,0 multiplicerat med 10 upphöjt till 8. Så den här är ju 15 genom, det är ju en halv, så 0,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 11, så 3 med 8. Så har vi 0,5 multiplicerat med 10 upphöjt till 3. Som är multiplicerat med 1000, så 1, 2, 3, det är 500 sekunder. Så vi skulle omvandla den i minuter, så 500 dividerat med 60. Så 50 dividerat med 6. Så vi får 8,3 minuter. Så den solen, den ljuset som vi får från solen har färdats 8,3 minuter.